Ända sedan jag drog igång podden i våras så är det många som har efterfrågat en poddintervju med Hasse Backe, min tidigare kollega och vän. Och det är ju alltid lite svårt att intervjua någon man känner. Ja, det blev en utmaning. Dessutom var det ju tanken att vi skulle göra det under VM i Brasilien, men då hade ju Hasse Backe sina funderingar på att lämna fyran, vilket han ju sedermera också gjorde. Trist för egen del och för fyran, men samtidigt så får man förstå att så går det till här i livet, att man byter positioner. Ingen är i livägen helt enkelt. Så att vi kör en podd. Jag fick hem Backe och tog en kopp kaffe med honom och körde igenom en hel del. Men som vanligt börjar vi på klassiskt vis. Jag börjar alltid med en liten faktaruta, så att ålder? 62. Familj? Sambo. Bor? Jag har ju barn alltså från ett tidigare äktenskap, så jag har ju tre barn också. Bor? Solna. Titel? Ja, det är en bra fråga. Titel? Det vet jag bara inte. Ska vi kalla det idag egenföretagare? Det låter ju pampigt. Utbildning? Ja, det är inte mycket. Jag var slarvig. Jag gick grundskolan och sen försökte morsan och farsan få in mig på gymnasium. Jag hoppade av det första i Bromma gymnasium efter 2-3 månader. Vi flyttade till Östberga. Sen hoppade jag av Västertorps gymnasium efter 2-3 månader. Så jag har ingen utbildning alls. Lön? Ja, den är överkomlig. Om man tar fotbollsmässigt, vad är den största fotbollsupplevelse du har haft? Jag måste nog nämna två. Dels upplevelsen att vinna bägge mötena med Manchester City mot Manchester United var något alldeles speciellt. Framförallt var det då också det andra mötet med United var ju när man också hedrade flygplanskraschoffren av 58, va? Man United. Så hela den inramningen var väldigt speciell. Sen fick vi vinna den matchen också med 2-1. Sen är det ju också, måste jag säga, när vi tar dubben med FC Köpenhamn som sticker ut. Största spelare du haft? Ja, det är lätt att säga. Och det är klart, det går nog inte att komma ifrån att det ändå är Thierry Henry. Även om det är lite på retur då efter Barcelona, så fortsatte ju mannen att leverera hela tiden. Och men alltså bara vara runt honom, träna honom, lyssna på honom, en klipsk jäkel vad det gäller fotboll, så måste det ju vara Henri. Alltså. Största tränare du stött på? Sacchi. Arrigo Sacchi skulle jag vilja säga. Där hämtade jag mycket. Men det var nästan en sån här liten fortbildning från Bob och Roy egentligen, som la grunden till mitt fotbollstänk. Men sen när jag började besöka Sacchi och se hur strukturerad han var, så blev det också en förebild. Vad kör du för bil? En Volvo, heter de XC60 heter det, va? Så en liten halvjeep. Röstar du? Och i så fall på vad? Röstar på Moderaterna. Har du något motto? Jag borde ha haft det, men jag tror jag glömmer alla mina motto. Nej, jag har ingen motto. När var senast du grät? När var det senast jag grät? Så här borde man ju förbereda sig på Lund, så lite såna här grejer. När grät jag senast? Det är nog ett bra tag sen. Men jag vet inte när. Jag kan banne mig inte precisera. När var du senast onykter? Det kan inte vara så länge sen. Alltså. Vad är det nu då här? Det måste väl ha varit runt... Nej, jag var ju inte onykter i Brasilien. Då jobbade vi som svin. Så det måste väl ha varit kanske senaste midsommar då. Vad läser du? Just nu så läser jag... Oj, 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 tänk om jag kom på det. Det handlar ju om holländska landslagets Orange Brilliance. En väldigt intressant liten bok där man får en hel del uttalanden från Piet Kaiser bland annat om Johan Cruyff och det. Den heter Orange Brilliance, så heter den. Vad lyssnar du på? Ja, mycket indie rock, varierat, men mycket Gaslight Anthem, Vaccines, Hard Five, sånt. Vad ser du på?
Ja, jag ser ju vansinnigt mycket fotboll. Det blir ju så. Alltså i övrigt tittar jag ju inte så där jäkla mycket på andra saker. Jag får nog... Det är ju fotboll det handlar om alltså. Om du surfar på dator och smartphone, vad är du besöker då för sidor? Ja, kvällstidningarna. Där brakar jag rakt igenom... Alltså kvällstidningarna brakar rakt igenom allt vad det gäller startsidor vidare till sport och allting. Men sen går jag ju in också på när jag surfar. Det är ju mycket det här med alla resultat runt om i Europa, världen, i ligor. Så det är huvudsaken. Än för jag och Hasse Backe genom åren jobbat en del ihop, så är det ingenting mot att kampera ihop 5 veckor i Rio de Janeiro under ett fotbolls-VM. Det blev så att vi blev som ett strävsamt gammalt par som levde ihop med samma rutiner. Varje morgon sågs vi i lobbyn, promenerade iväg till gymmet, tillbaka till hotellet, käkade frukost, upp, göra sig i ordning, taxi till studion. En lång dag där med olika typer av förberedelser, kollade matcher, tillbaka på kvällen, valde mellan 2 restauranger, vi ville ju inte sväva ut för mycket, antingen turistfällan närmast hotellet eller den lite bättre italienaren runt hörnet. Allt som oftast blev det italienaren. Och sen var det mer jobb. Och sen rullade det så. Det var lite som Groundhog Day. Vem av oss som var Bill Murray kan man ju diskutera. Groundhog Day, alltså måndag hela veckan. Och det blev ju att vi lärde känna varandra rätt bra. Och att vi pratade inte bara om att Hasse eventuellt skulle byta arbetsplats, utan mycket annat. Och inte minst sociala medier blev ju en sak vi diskuterade. Där ju Hasse var inne på Instagram när VM började. Och han var ute när VM slutade. Om vi går till... Du och jag var ju nyligen kollegor. Det är vi inte längre nu. Du bytte team till team SBS Kanal 5. Hur är det? Jo, det är ju bara en vända har vi bara haft. Eller vi hade ju Österrike, Sverige på plats. Vi hade Norge, Italien på plats. Vansinnigt roligt faktiskt att göra typ Norge, Italien på plats. Och gå och lyssna på en Contes presskonferens efteråt. Var briljant att sitta där. Nu kommer vi att göra, förutom på plats i Sverige, Sverige, Ryssland, Sverige, Liechtenstein, så är det ju Polen, Tyskland, grym fight på lördagen på plats i Warszawa. Och sen tisdagen efter Sverige, Liechtenstein till Köpenhamn för Danmark, Portugal. Så att för mig passar det jäkligt bra det här konceptet. Lite egoistiskt sett så jobbar jag ju egentligen bara mars, juni, september, oktober, november. Plus allsvenskan som är samma period. Sen kan jag ju vara ledig i princip under vinterhalvåret vid min ålder och hitta på lite bra saker. Det är nu man ska skörda lite när man är äldre. Ja, okej. Okay. Hur svårt var beslutet? Jag menar, jag pratade... Jo, men det var svårt. Det enda som gör egentligen att jag valde SBS, det är helt enkelt konceptet. I och med att och få göra liksom landskamper. Allsvenskan och landskamper, kombinationen känns vansinnigt bra. Tidsperspektivet hur man jobbar vansinnigt bra. Plus att de skulle göra landskamperna i stort sett på plats. Så att det är ett svårt. Jag trivdes ju kanonbra. Det vet ju du när vi körde Superlive och allt hur kul vi hade på de bitarna. Även VM var jäkligt kul. Alltså. Så att det är inte helt lätt. Alltså. Jag har varit på Viasat tidigare en sväng också. Men liksom inte... så att säga anställd, utan gjort lite inhopp då och då när man har varit hemma från lite tränaruppdrag. Men ett inte allt lätt beslut var det. Varför tror du att du har gått hem så i stugorna? Jag menar, du fick oerhört mycket beröm efter VM. Ja, jag tror ju som vi lite var inne på, så tror jag det handlar om våra förberedelser. Jag tror det handlar om förberedelserna. Så att man liksom i alla fall är påläst om alla nationer. Man har någonting att säga om alla nationer. Men sen tror jag utifrån den rollen jag har haft vad det gäller att analysera, så tror jag, vi har inte lagt oss på någon direkt överkurs liksom, utan jag tror som responsen har varit att de flesta tycker att det har varit lättfattat. Liksom alla rit vi har gjort. Och kanske på det sättet vi har pratat så känns det som att folk liksom har fattat liksom vad man har velat få fram helt enkelt på ett enkelt och tydligt sätt.
Vad är det just när du ritar och beskriver sekvenser, vad är det du vill få fram då? Varierat. Ibland så tänker jag så här, bara för att man inte bara ska köra fast så ska man inte bara köra lagdelar exempelvis, utan försöka hitta någonting speciellt i en match individuellt på någon spelare som gör någonting som jag tror att väldigt få ändå upptäcker i matchen. Och vi hade ju lite det här med, som jag, det gillar jag än idag, va, med James Rodriguez här mellan, ja, är det när man möter Uruguay, jag vet inte, när han gör det här drömmålet. Ja, precis. Då liksom hur han vänder huvudet, blicken, kontrollerar var finns mittbackarna, och han gör det samtidigt som bollen är på väg för att orientera sig. Hinner jag ta emot den eller måste jag avsluta på ett tillslag, förlänga bollen? Och just en sån där liten detalj när han ser att mittbacken inte väljer att gå upp i rygg på han, pang, jag tar ner bollen på bröstet istället och jag sätter den. Och just den där huvudvridningen så där, sånt där gillar jag liksom, för att det är lite speciellt. Du kan ju också vara rätt hård och tuff, och tror du en fördel när du har liksom gått hem att du, ja, det tror jag. Jag tror det. Jag tror att folk liksom att liksom att flyta omkring liksom och vara populistisk på något sätt, det är nog inte min grej. Och det har nog lite att göra, tror jag, ändå med åldern och det man har fått med sig, det man har i ryggsäcken, att jag behöver liksom inte bekymra mig om typ något kommande tränarjobb eller att jag skulle bli ovän med något liksom, så att jag därigenom bara safear liksom och blir populistisk, utan jag tycker nog jag kan och försöker säga så mycket som möjligt det jag verkligen menar och kan stå upp för, helt enkelt. Du gjorde ju ditt första mästerskap för TV4, tror jag, för 10 år sedan, 2004 EM. Stämmer. Vad är det som är kul med TV-jobbet? Ja, jag kanske gillar att snacka. Alltså. I början var man ju toknervös. Jag hade ju några sådana här jäkla svettbrytningsanfall, som du kommer ihåg. Alltså jag behöver en handduk, alltså var panik i stort sett. Men sen växer man ju in i det. Och det som jag tror är det roliga med det, det är ändå, man får ändå jobba med det man gillar mest. Liksom. Och man får verktygen, som jag menar, med meriten och så vidare. Jag tycker det liksom är roligt att leta fram de här detaljerna. Vad är baksidan med TV-jobbet? Jag vet inte om det är så mycket baksida. Jag har inte märkt någon baksida ännu. Det kommer väl. Det är väl bara en tidsfråga i och för sig. Så är det ju alltid. Att smällarna kommer. Men så här långt har jag nog inte upplevt någon baksida med det, typ att man skulle bli attackerad. Jag, förutom när jag är på Instagram. Ja, ja. Såna grejer. Det är som jag säger, det är tur att jag inte är med på alla dessa sociala medier. Nej, du lämnar. Och du körde Instagram 5 veckor. Men sen la du ner. Ja. Du gillade inte det. Nej, det dök ju upp några lirare där som skulle betala hembiljetten åt oss och så vidare. Och det har väl alla rätt att uttala sig. Som jag sa till dig, tänkte så här, vad fyller det för funktion? Människor som egentligen bara spyr galla liksom. Ja, jag har inte sånt. Det är för mig helt främmande. Alltså. För vi fick också mejl, någon som ville betala våra hembiljett, och du ville att vi skulle ta kontakt med honom. Vi måste sätta oss ner med person. Vi måste ju sätta oss ner och liksom ta ett snack vad människan menar egentligen med den typen. Ja, det handlar ju om Suarez, avstängningen var det ju. Och vi hade lite olika uppfattningar, men liksom på det viset som det skrivs så känner jag liksom så här, nej, vad är det som händer? Vi måste ta ett snack och träffa personen när vi kommer hem. Tyvärr har det inte blivit av, men sånt borde man ju göra. Jag menar, man måste ju konfrontera. Alltså. Var kommer den hettan ifrån att du vill konfrontera? Ja, det kanske är för att man är lite för dålig kanske att ta kritik. Jag tror jag är lite smådålig att ta kritik. Alltså. Folk i min omgivning säger det, så att jag litar på att de har rätt. Alltså. Ett av Hasse Backes huvuduppdrag är att bevaka landslaget i och med att Kanal 5 kör EM-kvalen. Och han och Erik Hamrén känner varandra ganska väl efter en tid i AIK då Hamrén var assisterande till Backe. Och sen har ju deras karriärer rört sig lite liknande vägar. De har bägge varit i Norge och i Danmark, och bägge har de vunnit danska mästerskapet. Och naturligtvis har de stött på varandra. Så därför är det kanske inte så konstigt att Backe inte har så mycket annorlunda uppfattningar om vad man skulle kunna göra med landslaget. Eller har han det?
Om vi byter till landslaget som jagar en plats i EM 2016, vad är din bild? Bilden är ju egentligen att man... ser vi chansmässigt så är det en helt vidöppen grupp. Jag menar, Ryssland iskalla i VM, var fantastiskt bra i VM-kvalgruppen. De såg bra ut i EM också senast. Men framförallt i kvalet till VM så tänkte jag, jaha, nu har Capello fått snurr på det här. VM totalt överorganiserade. Ingen som bryter linjen i laget. Man känns otroligt fastlåsta. Och det gör för mig liksom att Ryssland känns ganska färglösa. Han har valt att typ under VM så bänkade han Zagojev, den mest kreativa spelaren. Kokorin fick lite speltid. Nu mot Liechtenstein så startade Zagojev med en utbyte efter 60 minuter. Kokorin spelar på topp. Och då tänker jag lite så här, nu kommer han till Sverige. Nu är Sverige borta. Så det blir intressant om han går tillbaks till lite VM-stuket bara. En poäng borta mot Sverige 0-0. Så är jag nöjd och belåten. Jag tror Sverige har kanonchans mot Ryssland. Och det gäller även liksom Montenegro ska inte glömmas bort. Så alltså chansmässigt så kan vi vinna gruppen, vi kan bli trea. Så jag menar, så vidöppen är den. Hur tycker du att man ska göra för att utnyttja Zlatan bäst? Zlatan, alltså jag skulle vilja ha honom som högsta forward. Och utifrån högsta forwarden så har jag ändå fått med mig så mycket med spelare som jag har tränat, högprofilerade spelare, att utifrån den högsta positionen så måste han få röra sig fritt. Och sen handlar det om omgivningen måste anpassa sig. Om han är en mötande spelare, kommer djupt ner, ja då måste spelare i andra positioner, om det är från centralt mittfält, om det är från yttermittfält, helt enkelt vara så smarta och kloka att då fyller man upp den positionen. Men han måste liksom få röra sig i stort sett helt fritt i Sveriges anfallsuppbyggnad, om vi pratar anfallsspel. Om man ser försvarsspelet så har ju inte det klickat de senaste åren. Vad är det som brister? Ja, jag tycker nog att om vi tittar på... Jag tror man behöver inte titta, tycker jag, från högsta forward när vi pratar försvarsspel. Utan jag tycker nog att man kan titta lite på vårt mittfält och backlinje ihop. De två, om vi kallar det blocken då, som sitter ihop och ska försvara på ett bra sätt. Vi glömmer de översta spelarna som i och för sig är viktiga, men på dåliga dagar så måste backlinjen göra så att vi kryssar i så fall. Jag tycker våra mittbackar och de olika konstellationerna vi har haft, det ser trögt ut. Det är inte alltid speciellt bra synkat vad det gäller typ pressspelet, vad det gäller hur att gå in i dueller, vad det gäller överflyttningar, hur vi agerar mot inläggssituationer, så känns det lite stabbigt helt enkelt. Men det är nog så att ska man vara ärlig och rak så är det nog bara så här att jag tror inte att vi har ingen Mellberg längre, utan det här är de spelarna vi har. Det handlar bara om att göra det bästa av situationen, och då gäller det att synka det här liksom varenda få träningstillfälle man har med landslaget. Och det tror jag man gör. Jag tror man ser video. Det gör man ju. Man analyserar i detalj. Man tränar på det. Spelarna snackar med varandra mest möjligt hur vi ska agera. Så att jag tror det helt enkelt handlar om det här, den nivån vi har. Och det är bara att leva med den. Och sen är det bara att försöka träna, synka det här maximalt. För du får ju egentligen bara 2-3 träningstillfällen på det inför en landskamp. Och det märkte vi med Mexiko hur jobbigt det var. Spelare kom från Europa, tidsskillnad, fick ungefär en timmes träning, gå omkring med spelarna taktiskt innan du ska ut i tävlingsmatch. Så det är ett ruskigt svårt jobb på det viset. Hur ser du på hur Erik Hamrén hanterar jobbet? Känner ju Erik ganska bra. Vi jobbade ihop i AIK under en säsong. Och jag tycker väl att han är ganska klar. Han kan sin fotboll, så är det. Han är klar på vad han själv vill, hur han vill att landslaget ska spela. Och jag tycker utifrån det så har jag egentligen ingen så där kritiskt att komma med. Däremot skulle jag kunna tänka mig, som han sa inför ett EM, ska man föryngra nu? Så ska man föryngra nu och säga att EM 2016, det är en bonus, men det är 2018 Ryssland som är intressant. Fortfarande kan vi ta oss till
till EM även om vi föryngrar. De har valt att köra med samma lag och det kommer att vara en snittålder på 31-32 år när man går till EM. För det tror jag att man gör. Och det kan ju bli lite tufft för den som sen ska ta över. Så att jag tror att, men nu har man ju ändå gjort tagit ett beslut att fortsätta med det man har. Och sen klart Nabil börjar komma in, Emil Forsberg börjar dyka upp, så att ett antal spelare börjar smyga sig in ändå. Varför är det så svårt att generationsskifta? När jag träffade Jonas Tern så pratade han om att exempelvis hans generation VM 94, att de fick spela något kval för länge. Att det är väldigt svårt att som tränare byta ut sina gamla favoriter. Ja, varför? Mm. Varför är det så? Det var precis som du säger med det landslaget 94 som sen försöker till EM, misslyckas, man behåller samma spelare. Alltså jag tror ju att när du sitter med, om man kan jämföra det som klubbtränare, du sitter med ett antal spelare som du vet har presterat konstant för och sen kör du lite för länge, du hoppas och tror att de här spelarna, jag vet vad han har gjort tidigare, han kan fortfarande avgöra en match för oss, och sen blir det helt nästan lite omedvetet att man behåller spelarna lite för länge. Det är ju inte bra. Hur kommer man runt det? Ja, hur kommer man runt det? Jag tror att det där är ju upp till egentligen varje tränare, förbundskapten, hur man är egentligen som person helt enkelt. Och kunna ta de besluten. Nej, nu har jag förlängt 2 år. Nu har jag över EM på mig. Nu ska jag bestämma mig liksom. Ska jag föryngra eller ska jag inte föryngra? Jag tror att hur man ska komma runt det, att så många förbundskaptener väljer att behålla de spelarna man har haft i tidigare mästerskap och hoppas och tror att de kommer nog att fortsätta att ta oss till mästerskap. Jag har inget bra svar på det. Men det är nog upp till var och en som du är som personlighet och karaktär som tränare. Att du vågar helt enkelt. Pang, nej, nu sätter vi stopp för det här. Nu måste vi bryta och gå på någonting nytt. Efter sommarens VM-final mellan Tyskland och Argentina så satt vi ett gäng i matsalen på hotellet. Ja, det var faktiskt egentligen helt tomt. Ute på gatan myllrade av folk, men hotellets restaurang var väl inte crème de la crème. Så där var helt tomt. Det var jag, Lasse Granqvist, Jens Fjällström, Hasse Backe, Anna Bolin. Vi käkade lite, drack ett par öl och snackade. Och då gläntade på något sätt Hasse Backe och Jens Fjällström om den här drömmen om att ta över en allsvensk klubb för att göra allt precis på det sätt de tror på. Jag vet att Hasse Backe sedan tog upp det i en intervju med Anna Friberg i Expressen, och det är ju lite intressant att den dörr som tidigare har varit stängd efter återkomsten från New York Red Bulls är plötsligt lite öppen. Tänk, Hasse Backe och Jens Fjällström i en allsvensk klubb. Vilken klubb nappar på det? Allsvenskan avgjordes ju, Malmö FF vann. Hur bra tycker du Malmö FF är i ett historiskt perspektiv? Du har ju varit tränare sedan lång tid tillbaka. Malmö är väldigt bra. Men de kan inte jämföras ännu med när Malmö var som bäst egentligen. Och när IFK Göteborg var som bäst. Jag kommer ihåg när jag tränade Öster och Hammarby under Bob och Roys tid. Alltså man var maktlös när man mötte dem. Det kändes bara som att var du än gjorde så blev du till slut överkörd. Malmö idag är bland det bättre vi har haft på många, många år skulle jag vilja påstå. Det som imponerar är flexibiliteten. Och det här kan vara lite, hoppas jag, banbrytande för svensk fotboll. Att man ser att det går faktiskt att göra förändringar. Att man har fortfarande sitt grundkoncept, sitt fundament. Men utifrån det så går vi över och spelar fembackslinjer. Vi spelar trebackslinjer. Vi spelar 3 centrala mittfältare ibland. Vi spelar med 3 forwards ibland. Utifrån motstånd. För ibland så spelar du mot en motståndare som är bättre än dig själv ute i Europa. Och då är det ju självmord som vi alltid har sagt i Sverige. Vi spelar vårt eget spel. Det är självmord. Och det som har varit då bra med Malmö, och det man måste plussa Åge, det är ju att spelarna har ju sett ut och känts bekväma i det här. Det är inte som att ofta när du hör svenska lag ändra spelsätt, spelare som gnäller att oj, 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 vi måste gå tillbaka till vårt spelsätt, det här måste vi träna på, det här är något nytt, va? Totalt liksom låsta i det här defensiva arvet. Så
så har jag inte hört, nu har Malmö i och för sig fått resultat hela tiden, det har inte varit någon motgång, det gör det mycket, mycket lättare. Men alltså att man har varit så flexibla och liksom aldrig har knystat från spelarhåll att alltså här kan man inte hålla på och byta. Och det är inte så stora förändringar, men det är avgörande förändringar mot Salzburg, mot Olympiakos, och säkert kommer man att göra någonting mot Atletico Madrid också. Och just flexibiliteten hoppas jag och tror ska vara lite banbrytande även för övriga allsvenska lag och se att vi kan inte bara köra. Vad tror du Åge Hara är, det rutinerad tränare som egentligen hade slutat, som valde att komma tillbaka? Vad tillförde han? Ja, jag tror ju så här, jag hade ju Åge som spelare. Vi köpte hem honom från Norwich till Molde när jag tränade Molde mitt första år. Det är en ruske liksom fighter. Jag menar, han spelar mittback och jag gjorde honom till kapten då. Och det var en sån här som aldrig vilade liksom. Hur trött, skadad så skulle han ut på plan och slåss och fightas och krigas. Jag tycker att, och jag hade ju Åge då parallellt när jag tränade efter Köpenhamn, hade han Brönnby. Och vi har ju haft mycket kontakt genom åren. Jag tycker Ågerna vinner guldet 99 med Helsingborg. Så ser han ut idag med Malmö. Engagemanget, entusiasmen, motivatorn Åge Hareide. Mellanperioden tror jag han hade jäkligt tufft. Slutdelen i Brönnby var tuff. Rosenborg var tufft. Viking var tufft. Och jag tror han liksom däremellan så var det inte den vanliga Åge Hareide jag kände igen. Men helt plötsligt från första match med Malmö så såg jag den här engagerade, entusiastiska, motiverande Hareide som jag också tror, det här kommer jag in lite på ålder, 61 år, liksom behöver inte bekymra sig direkt om någon framtid, jag kan köra mitt race, jag kan bestämma, så här gör vi bara, så får jag sparken, so what, då får jag väl det då, och då kan jag jobba civilt eller gå i pension snart, men han behöver inte safea någonting, utan kan liksom säga, nej, nu kör vi på det här viset. Sen tror jag också att man, som vi pratade lite om igår faktiskt under den fighten, att Daniel Andersson ska man inte glömma bort i det här liksom. Det färsk, ny, kommer in, prickar rätt liksom. Jag menar bara hur scoutar man och hittar Kiese Thelin liksom, som gick från botten till toppen i varannan match med Norrköping, och man tänker det finns ingen som helst stabilitet. Helt plötsligt har du en Thelin som börjar nämnas för kanske internationella klubbar och så vidare, och som levererar väldigt, väldigt konstant. Men det kanske inte var svar på frågan om Åge, men just det här tror jag att jag känner igen från 99. Ett tag var det ju väldigt trendigt, eller det blev gärna trender i fotboll, att man skulle ha unga tränare. Tror du att det är liksom en signal, hade en ung tränare kunnat ta Malmö, eller behöver man ha den erfarenheten? Ja, det finns unga tränare som jag tror också skulle ha kunnat tagit Malmö. Men det är alltså, det är ju en enorm skillnad på att träna någon av storstadsklubbarna kontra, med all respekt, om du ska träna Örebro, Mjällby, Häcken och så vidare. Där får du ju stort sett den tid du behöver, och du är ju inte under tryck. Så jag tror nog att många storklubbar vet om det här, och därför väljer tränare liksom som verkligen kan stå emot när det börjar blåsa ordentligt. Och det är ju ofta, känner jag nu som äldre tränare också, att jag behöver ju liksom inte, känns det som lite kaxigt, bekymra mig om någonting egentligen. Jag har gjort min karriär. Jag behöver liksom inte safe och tänka på att jag måste ha lön och försörja en familj och riskera att få sparken. Och får jag sparken i mitt första uppdrag som tränare, så kanske jag blir division 1-tränare resten. Jag måste lyckas för att kunna komma vidare. Och där tror jag yngre tränare känner en ganska ordentlig press, och på det viset, på grund av det, safear väldigt mycket. Du kunde ju varit i Malmö, har du berättat tidigare, de lyssnade lite med dig. Känner du inget sug när du ser framgångarna de har? Jo, när man ser Champions League, då får man ju, då börjar det kittla till ordentligt. Och jag kände lite, kan man säga, efter ett års vila här, att ju mer jag liksom besöker platser och ser matcher live, så börjar det kittla en hel del. Och sen, du vet, under VM så har jag blivit så där lite besatt av, nu var ju inte Bielsa tränare för Chile, men efter liksom har följt honom lite med Athletic Bilbao och så vidare, och lite nu det som händer i Marseille här, och hur han liksom beter sig, så är det liksom, det kittlar lite
eftersom jag har fått också titta på en del av hans material vad det gäller träningsupplägg. Jag har sett det både videomässigt och i grafik, och det är annorlunda. Det är bara så. Jag ska inte säga att det finns inte något revolutionerande i fotboll, men det är en annorlunda inställning till fotbollen. Så att det låter som att du kommer närmare, så att säga. Ja, det är inte omöjligt. Du vet. Skulle någon klubb liksom, om man skulle kunna presentera ett koncept, alltså lite faktiskt Bielsa-koncept för en styrelse, och säga att de här resurserna behöver vi. Det är typ den här typen av fystränare måste vi anställa. Det kan vara på konsultbasis. De här vill jag ha runt omkring mig och jobba. Och jag behöver de här resurserna runt omkring. Så är det ju inte omöjligt att man faktiskt kanske skulle hoppa på något. För jag vet, du och Jens Fjällström, ni har pratat om att ni hade velat gå in i just en allsvensk klubb för att göra... Vi funderar lite på det här, va? Det är ju, snackat lite om det här att men skulle det inte vara lite kittlande liksom att komma in och försöka förändra på något sätt. Och när man ser lite av den fotbollen som vissa tränare står för, intensiteten i den, löpkapaciteten i den, så upplever jag också att en jäkla underhållande fotboll, liksom det är intensitet konstant över 90 minuter var i stort sett. Och just de delarna, det är det som kittlar. Och Jens har ju pratat lite om det, att skulle vi kanske någon gång få en förfrågan här nu så... Men det krävs ju att du får liksom presentera ditt koncept, att du får gehör för det. Och då är det frågan om, då kanske man skulle titta på en klubb där du vet ändå att du får lite mer tid på det, att bygga någonting. Men det är avgörande för alla, tycker jag, föreningar som man har varit, att de som har gått bra, de har haft starka styrelser. Det är det handlar om. Jag skulle alla dagar i veckan ta en stark styrelse och kanske ett lite mindre bra spelarmaterial och jobba och bygga och få tid. Är en svag styrelse och stjärnspelare, det slutar aldrig bra. Vad är det ni hade förändrat? Intensiteten. Jag tror vi hade förändrat också, om vi leker med sifferkombinationer, så hade vi förändrat. Vi hade garanterat spela ett trebackslinje. Men framförallt fysiologiskt ökat löpkapaciteten, de högintensiva löpen, pressspelet hade vi gjort lite annorlunda. Men framförallt är det nog så att säga intensiteten. Fortfarande tror jag att vi båda är ganska så strukturerade typ i vår anfallsuppbyggnad, men jobbat med givna lösningar på typ för ytterbackar, yttermittfältare, forward, så att det finns en tydligt fundament och struktur. Men jag tror att rubriken skulle nog vara intensiteten. Vad skulle du ha för titel då? Manager? Ja, det skulle väl passa ganska bra egentligen. Att man, precis som jag fick göra under Svennis, kan han gå omkring med armarna i kors där, och sen körde vi andra träningarna och så vidare. Den rollen skulle väl passa bra. En av sakerna som Hasse Back och jag snackade mycket om i somras var Philadelphia Union, MLS-klubben som sparkade sin tränare och plötsligt var intresserad av att plocka in Hasse Back. Jag tände ju på alla cylindrar, jag är ju en sucker för Philadelphia eftersom jag bodde där som liten och alltid brunnit för stan. Tänk att hänga med Backe där dit som presschef. Ja, vi skojade ju naturligtvis om det, för att MLS kändes rätt stängt för Hasse Backe och det var inte riktigt aktuellt att hoppa på det. Tyvärr, men det är ju så att Hasse får en hel del erbjudanden och förfrågningar, och man undrar ju om det inte är så att han drömmer om att bli förbundskapten den dag Erik Hamrén hänger upp sina skor eller lämnar in. Jag vet ju att i somras hade du en del anbud. Hur mycket anbud får du egentligen? Ja, det har varit ganska tunt. Det poppar upp lite då och då, men det har inte... Ja, det har varit konkret i Norden. Från Norge och Danmark har det varit konkret. Även från Sverige har det varit konkret. Vad det gäller övriga Europa så har det varit, du vet, det här vanliga med lite agentvarianten ringer upp och kan vi företräda dig i den här klubben och så vidare. Så att det har inte varit konkret utanför Skandinavien, däremot lite sådär intresseförfrågningar kan man kalla det. Har du någon agent som jobbar för dig? Nej,
Inte all. Jag har ett enda tillfälle under hela min karriär haft en agent. Annars har jag aldrig haft en agent. Och det kanske är lite märkligt med tanke på att det ändå blev ganska många år utomlands. Normalt så måste du ju ha en agent som skandinavisk tränare för att komma ut överhuvudtaget. För att min upplevelse var ju alltid utomlands när man hade en klubb att första frågan liksom, ursäkta mig, vad ska du som svensk kunna tillföra här liksom? Det är ju som att man kände att övriga Europa i stort sett bara såg ner på oss. Liksom, ni har, kan ju inte lära oss spela fotboll. Men ni har ju inte den traditionen eller kulturen att fostra fotbollsspelare. Så att jag tror ju att idag skandinaviska tränare måste ha en agent för att ha möjligheten att kunna ta steget utanför Skandinavien. Men det har ju ändå varit några skandinaviska tränare. Jag menar, Svennis har ju perioder haft framgångar. Då trodde man kanske att det ändå skulle öppna dörren för fler. Mm, men det gjorde ju inte det. Varför det ju, inte? Nej, jag tror lite synen de har. Synen de har på svensk fotboll helt enkelt. Även om Svennis tycker jag rakt igenom var respekterad överallt i de länderna vi var. Och alla i stort sett bara pratade gott och positivt. Så tror jag ändå heller att de inte kan presentera typ skandinaviska tränare i bättre klubbar i Europa. Du måste ha namn idag. Det är bara så. Namn som sponsorer accepterar, som fans accepterar. Och då blir det ofta att det blir en rundgång på de etablerade namnen. Ja, för du har ju berättat innan, det är ju ingen hemlighet med West Bromwich, att jag tog dem också mer av ett namn, ja. Di Matteo exempelvis. Ja, det var ju jättenära där, va? Som jag satt med Dan Ashworth då, som var sportchefen och liknande i West Brom. Han är väl lite halvboss på förbundet. Ja, just det, precis. Engelska fotbollsförbundet. Och det var, så jag var ju där, det var jag och Di Matteo som var kvar. Va? Och då, det kändes som att det var nära. Men i den ändan är man lite chanslös ändå. Då väljer man namnet Di Matteo. Han gjorde ju väldigt bra. Southampton var ju väldigt, väldigt nära också. Det handlade om lite en styrelseröstning där innan. Jag tror det var Craig Burley som fick jobbet då. Det var väl han och jag det stod om. När jag hade faktiskt snackat med Clive Woodward hemma hos honom. Och Rupert Lowe som då var big boss där då, i Southampton. Så att det kändes också väldigt nära. Men du är nästan körd om när du matchas mot ett sånt spelarnamn som typ Di Matteo eller Craig Burley. Hur frustrerande är det? Ja, det var lite frustrerande. För jag tänkte West Brom var liksom alla då. Jag ringde runt lite kollegor i England och sa att det är det bästa du kan få. West Brom är liksom med den infrastrukturen de har, med det sättet att se på så att säga klubben och att inte alltid tro att man ska vara ett topplag i Premier League. De var ju relativt nöjda, vad jag förstod, med tanke på att ibland åka upp och ner. För du får ju ganska bra med pengar när du åker ur också för att klara löner med mera. Så de samlade ju på sig en ganska bra budget egentligen. Southampton var ju likadant då, liksom fantastisk träningsanläggning, väldigt bra syn på fotbollen. Så visst var det frustrerande. Jag hade verkligen hoppats på West Brom som var det sista då erbjudandet. Har du helt gett upp tron att komma till någon? Ja, det tror jag. Jag tror att har du lite flyt så skulle du kanske kunna få ett championship-jobb. Möjligtvis, ungefär som Ståle Solbacken fick med Wolverhampton. Där kan möjligheten finnas, men då gäller det nog att du har ett väldigt bra kontaktnät också och egentligen en ägare eller någon i styrelsen, sportchef som kan föra fram dig. När jag träffade Jonas Stern så lyfte han fram dig som den han gärna såg tog efter den dagen Erik Hamrén väljer att sluta. Det var värst. Ja, det var värst, sa Jonas Stern det. Ja, han ville även vara med på lite och hjälpa dig vid sidan också. Ja, det kan han gärna få. Jonas, men hur ser du på, skulle du vilja vara svensk förbundskapten? Det tål ju att fundera på. Den saken är klar. Alltså det. Jag tror inte jag bara skulle säga nej, det är chanslöst. Det skulle de aldrig göra. Och sen är det ju alltid, det blir spekulationer, man funderar. Och jag tror att skulle man få en konkret fråga så är det väl egentligen, nu kanske jag är lite politiskt, det är väl först då man tar ställning egentligen. Det är ingenting som jag egentligen går och funderar på. Jag gör absolut inte det. Hur mycket funderade du förra gången? Du hade ju viss kontakt med förbundet då när han var. Ja, precis. Ja,
Och då var det nog liksom att det var lite intervjuer. Jag skulle ju, jag tror det var Lasse Richt jag skulle träffa då och så vidare. Precis i samma veva då så ringde ju Svenny som Notts County då. Och då valde jag bara liksom att ta det klubbjobbet, managerjobbet. Jag har ju sagt hela tiden att upplevelsen var ju lite från Mexiko liksom att nu kan man inte jämföra Mexiko och Sverige. Mexiko var lite isolerad i ett bostadsområde där du liksom åkte bara i helgerna och såg matcherna. Träning eller klubbmatcher i fredag, lördag, söndag i Mexiko. Sen gjorde du egentligen ingenting måndag, fredag. Alltså du var ju inte på förbundet och satt där på något kontor. Så att det blev ju vansinnigt långtråkigt. Det är ju annorlunda i Sverige. För där är du, har du ju mycket, det är ju mer socialt så att säga. Där du kan vara på förbund och så vidare. Så att, men jag menar, jag vill varken säga ja eller nej egentligen. Men det är ingenting så att jag direkt bara skulle säga nej. Det gör jag inte. Ja, om man ser på förbundskaptensjobbet, det är ju rätt otacksamt. Man får väldigt mycket kritik. Hur tror du, är det det som väger emot? Nej, för det tror jag än en gång. Just, jag kommer tillbaka lite det där med ålder nu också. För skulle det vara något sånt jobb så är det ju nästan garanterat det sista jobbet man gör. Och jag menar, efter att ha varit runt i en del tunga föreningar där man har blivit kraftigt avrättad genom åren så tror jag också att man tar inte åt sig på samma sätt. Det finns bara med, det är ofrånkomligt och det är nog bland det mest otacksamma du kan ta. Så är det ju säkert ett landslag. För det är omöjligt att tro att du inte kommer att bli avrättad. Men liksom, har du fått med dig och liksom står upp och kan din fotboll, du kan så att säga förmedla det på ett bra sätt, bra kontakt med media och så vidare, så självklart kommer du att få kritik, men jag tror inte man tar åt sig på samma sätt efter det man har samlat på sig från tidigare, liksom det man har varit igenom. De som var med på slutet av 70-talet och en bit in på 80-talet inom svensk fotboll talar ofta passionerat och längtande efter debatten som rådde. Ja, det var då Lars Laban Arnesson hade varit svensk förbundskapten och jobbade för förbundet och drev en tysk inriktning av fotbollen. Och mot honom stod Bob Houghton som hade kommit till Malmö FF tidigt 70-tal och sen tagit kompisen Roy Hodgson till Halmstad BK och som stod för en engelsk filosofi. Den kampen präglade svensk fotboll och kanske tog svensk fotboll framåt. Hasse Backe var mitt i det som spelare och sedermera tränare. Och han kan, precis som jag, efterlysa att det är lite mer debatt, lite mer hårda tag i svensk fotboll. Det är något som tar oss framåt, inte tvärtom. Om man talar svensk fotboll i allmänhet så är det är rätt tyst i svensk fotboll. Det är inte så mycket debatt. Nej, det är länge sedan det var debatt i svensk fotboll. Det är frågan om du inte måste gå tillbaks. Som vi känner till med Bob och Roy. Där det var brutalt. Liksom de kommer in med sin zonfotboll. Ett siffersystem vi i princip knappt hade hört talas om. 4-4-2 mot det vårt då mer tyskinspirerade 3-5-2 med markering. Det var ju den där totala kulturkrocken. Och det var ju brutala liksom, ska vi kalla det, inte bara samtal men på kurser och utbildning via förbundet så ställdes det här mot varann. Och det, då lovar jag att det var, det räcker inte att säga att det var högt till tak alltså, för det var det, med många som jag har pratat med i andra länder, typ i Norge säger så här, tänk om vi hade haft den debatten, vår fotboll hade varit 20% bättre, för det blev liksom alla vaknade till, alla vågade uttrycka sig, alla vågade tala om var man stod någonstans i det här. När dog den här debatten? Ja, den höll nog på, du vet. Det här är ju i stort sett från 76-77. Och den höll ju på en bit in i 80-talet, definitivt. Göteborgs framgångar 82 med det här påverkade. Så det liksom eskalerade ju bara. Så jag menar nog att det måste ju ha varit en debatt som håller på in till mitten på 80-talet. Alltså. Varför tror du att det blir tyst sen? För det känns som nu är folk lite rädda. Man vill inte stöta sig med varandra. Ja, jag vet inte vad debatten skulle kunna handla om egentligen idag. Vad skulle en debatt inom svensk fotboll kunna handla om? Ja, det finns ju en hel del delar. Jag menar, fysiologiskt så tror jag man skulle kunna föra en debatt.
Ja, du är ju kritisk mot försäsongen till exempel. Ja, precis. Jag tror man måste förändra. Titta helt annorlunda på försäsongen. Titta lite också hur den ser ut internationellt. Vad det gäller att fortsätta spela matcher under hösten. Och liksom bara få ett break på 6-7 veckor under jul, nyår. För att sen kunna komma igång. Sådana delar har jag ju synpunkter på. Man skulle kunna titta på landslagen. Jag menar, ska de spela likadant allihopa? Ska det liksom strömlinjeformas så att man försöker få en idé? Eller ska... Ja, jag tror inte det. Jag tror inte att man... För det är så små marginaler ändå, tror jag, vad det gäller spelsätt. Däremot så skulle man kunna titta på... Jag kommer tillbaka till det här, till det fysiologiska egentligen. Att kanske mer jobba på det. Du var inne och nämnde allsvenskan att... spela fighter efter att serien är slut. Det går att spela mot norska och typ finska lag. Det gör det. Och att de tas på allvar. Då handlar det liksom inte om att nu byter vi 8 man i efter 45 minuter. Utan spela fram till början på december. Och se till, det är tränaransvar då. De här matcherna måste tas på allvar. Och sen får man sitt break under jul och nyår. Och sen är man igång igen. Men vad det gäller landslagen och spelsätt så tror jag att det är så små skillnader så jag tror inte man behöver styra upp det på något sätt. En del lag och länder har lyckats med det, men de har ju också tappat nu. Jag tror det går i cyklar, liksom 10-årscyklar där du kan köra på det här viset. Sen kommer någon ny tränare, ny styrelse, nu gör vi si och så här. Så att, men en viss bas så att säga, ett visst fundament vad det gäller spelsätt kan funka med vad det gäller lite yngre landslag upp till A-landslaget. Och definitivt också i klubblagen vad det kanske gäller A, U, U-lag och kanske juniorlag. De tre översta så att säga. Om man ser en del är ju kritiska till förbundets talangutveckling. Att det är väldigt strömlinjeformat. Att det är samma typ av, ja, samma typ av utbildning. Man talar lite om GH och att de har liksom tagit en stark position. Delar du den uppfattningen? Tränarutbildning. Tränarutbildningen har jag bara varit och lyssnat på några gånger, men jag har inte fått med mig liksom spelarutvecklingen, om man på något sätt skulle kunna säga att där har man kört fast, där måste vi egentligen göra någonting annorlunda. Däremot så skulle jag ju önska liksom att förbundet liksom tittade på, du nämnde Jonas Tern, liksom, jag vet inte om Jonas har tackat nej. Nej, jag har inte, saker. Jag har inte, utan där har man ju inte velat åka och hälsa på. Nu avslöjade han i podden som jag gjorde nu senast att de för första gången nu ska komma och besöka honom i Osby. Men det har man inte gjort på alla dessa år, trots alla spelare han har tagit fram. Ser du antalet talanger så känns det som, hur är det möjligt att man inte liksom har kontaktat honom liksom och bara... Ja, men jag har fått ett samarbete, lyssnat, tittat, vad är det du gör som fungerar och får fram talanger på det här viset? Och det är ju en jäkla miss alltså, det är ju ingen tvekan. Och det finns fler som jag menar att man, jag menar fortfarande liksom en Henke Larsson som jag menar måste kunna bidra med saker och ting utifrån den äventyret han har varit igenom, alla dessa stjärntränare han har jobbat med. Så måste det ju finnas godbitar att plocka där. Alltså. Ja, från bägge deras sidor har det ju varit kritiskt till att man måste utbilda sig. Att man inte har haft någon riktigt snabb utbildning för spelare och så. Håller du med om den kritiken eller tycker du det är viktigt att det har gått? Ja, det är ju UEFA-bestämmelser. Jag menar, det här, där kan ju inte förbundet göra så jäkla mycket. Fast i vissa länder har man snabbare kurser för gamla elitspelare. Ja, men det har man väl här också? Ja, för att man har snabbat upp det lite, men det är inte så snabbt som till exempel i Skottland. Ja. Nej, det är ingen tvekan om att den här typen av spelare som har brinner och vill jobba som tränare, tidigare stjärnspelare, menar jag också, måste ges vissa fördelar. Vad jag vet om så var det att man hoppade över i alla fall något steg, att man inte behövde gå grundkurs och så vidare. Men det kanske är så internationellt att du hoppar över mycket, mycket snabbare. Det är bara att titta lite på Ajax, men ändå där Dennis Bergkamp, så jag tror han började med Ajax 10-åringar nu, bara för att liksom pang komma in i det hela. De Boer gjorde samma sak nu, De Boer uppe på A-lag och Bergkamp rör sig uppåt också. Så att jag menar, nu vet ju inte jag hur mycket förbundet har kontaktat eller inte kontaktat de här. Jonas hade ju svart på vitt här att det har tagit en jäkla lång tid att få kontakt med en, och det tycker jag är för dåligt bara. Jag menar, det visar ju vad han har fått fram, så måste man ju bara ha den kontakten.
Du har ju varit i Danmark, apropå det här med en mindre allsvenska. Skulle du krympa allsvenskan där man gick ner till 12 lag? Här har man 16, för man istället spelade 3 matcher mot dem, mot varandra. Ett tag så här är jag ju lite velig, alltså jag hoppar fram och tillbaka. Så jag sa ju direkt att 16 lag, det är för mycket allsvenskan, så. Och sen var jag in och förespråkade det danska med 12 lag, 33 matcher var det väl, var så. Korrekt. Och jag tänkte så här, vem får den tredje matchen då? Ja, efter halva säsongen är det väl de som ligger då topp 6 fick favören att få den tredje matchen hemma. Och man möter varann 3 gånger. Jag tror ju inte att den modellen skulle göra svensk fotboll bättre, med motiveringen att ja, det blir tuffare fighter. Och du, när du ser på allsvenskan idag hur det svänger och hur jämnt det är, så håller ju inte riktigt den argumenteringen. Jag tycker man ska fortsätta att ge 16 lag chansen, 16 lags serien. Ja, jag menar, mer och mer konstgräs kommer. Jag tror att svenska lag, i och med att det kommer att komma mer och mer konstgräs, bara skulle få acceptera, för att kunna spela höst-vår, att någon exempelvis skulle få säga så här: våra första 4 eller 5 matcher kommer att ske på bortaplan på grund av klimatet. Och det är kanske omöjligt, men så måste man tänka, tror jag, för att kunna spela höst-vår. Och ja, egentligen, vad är problemet? Jag menar, hur blodigt skulle det vara? Okej, vi får leva med då. Att vi får starta kanske och spela, om vi är ett norrlag. Vi kanske får spela nere i södra Sverige de 4-5 första matcherna på bortaplan för att kunna klara av att spela höst-vår. Jag tror det skulle vara fullt möjligt. Både jag och Jesper Hultsfeldt blev nog lite chockade när Hasse Backe drog hela historien om hur Lionel Messi trotsade sin tränare Pep Guardiola i Barcelona och markerade att han minsann skulle dricka cola till maten oavsett vad han sa. Det var Hasse Backe som drog historien i Super Live, och den vandrade vidare över världen. Och just den kanske Hasse Backe ångrar. Men det finns ju få svenskar som har så många fina historier och som kan bjuda på dem på ett så bra sätt. Därför hade man ju gärna sett en bok med Hasse Backe där han samlade alla de här sköna historierna från Messi, Henri och alla andra han har stött på. Under Super Live som vi körde ihop med Jesper Hultsfeldt så berättade du många fina historier. Du har aldrig funderat på att skriva en bok? Ja, alltså, det blev lite sagostund över det där. Ja, jo, det har rört sig i skallen. Några har frågat mig, borde vi inte ta och rita ner under de här alla åren, eller de här 17 åren internationellt och lite runt Sverige. Men jag känner så här att då blir man tvingad att lämna ut namn, och jag känner inte för det. Alltså, det är ju ändå... Det är ändå mina vänner, och jag vill inte liksom hamna där och lämna ut dem i någon bok, så jag kommer inte att skriva någon bok. Vad är det, skulle man inte kunna göra det där man inte tar med de historierna som utelämnar folk? Det kanske blir ganska färglös boken. Ja, i och för sig. Jag vet inte. Men du berättar, vilken historia fick mest uppmärksamhet? Var det den när du berättade om Lionel Messi och Pep Guardiola och Coca-Cola? Åh, herregud. Vad hände då? Ja, det var ju, till att börja med så kom det ju från spansk, eller från Madrid TV, lokal TV där, eller vad det var, liksom att de ville ju köpa det här. Och då var det ju någon på fyran, någon presskille som skrev till mig att de vill köpa det här programmet. Jag sa, över min döda kropp alltså, för att det här går inte längre. Jag tror att halva Sydamerika var efter mig med tidningar som ville, och även engelska tidningar. Jag vet, Jana Garå sa det har en engelsk journalist där ringt mig, eller två, vill gärna att du ringer tillbaka och diskuterar det här. Alltså, det var totalt kaos ett tag. Det var inte speciellt smart gjort av mig. Ja, okej. Okay. Du ångrar det? Ja, jag gör det liksom. Jag hade bestämt mig för att inte liksom släppa den. För jag hade lovat personen i fråga att inte göra det. Men det var väl ni som triggade upp mig där. Alltså, att jag... Så att jag till slut liksom valde att köra. Du gillar ändå att berätta en del av de här historierna. Ja, och de här liksom, det som har hänt lite runt ägarförhållanden i olika klubbar. De är ju ganska komiska, en del grejer. Och
Ja, jag tycker de är småroliga att berätta liksom, helt enkelt. Lite vad det gäller högprofilerade spelare och så vidare. Just tiden i Manchester City, var det den galnaste tiden så att säga? Ja, det måste man nog säga. Det inträffade så mycket runt omkring ägaren Shinawatra, runt de agenterna vi hade. Shinawatras rådgivare som var uppe konstant på träningsanläggningen och så vidare. Men det hanterade ju Svennis på ett jäkla bra sätt. Men det är ingen tvekan om att det var det mest kaotiska. Sved lite när några av världens rikaste plötsligt tog över klubben några månader efter ni hade fått lämna? Sved fruktansvärt. Jag säger än idag, det handlade om 2 månader, Svennis ungefär. 2 månader så hade möjligheten funnits där att få helt andra möjligheter och resurser. Det känns surt. Det är inte säkert att han hade behållit oss, eller att de nya ägarna hade behållit oss, men man kanske hade fått starta upp den nya säsongen på det viset. Det svider. För det var ju så att Thaksin Shinawatra, Thailands förra premiärminister, att han egentligen hade inga pengar. Nej, precis. Det var ju alltså, vad vi kom fram till, så var det ju tv-pengarna som i stort sett användes till nyinköpen. Och jag tror att många skrev och sa att oj, nu har de handlat för si och så mycket, och han har lagt ut si och så mycket. Och det visade sig att det var ju i stort sett kommande, om det är Sky och BBC-pengar eller vad det var som skulle komma. De kommer 2 gånger om året i alla fall, tror jag det är, för tv-rättigheten. Det var ju de pengarna som användes. Han investerade inte speciellt mycket själv. Är Thierry Henry, det är den största stjärnan du har haft. Vad är svårt med att ha sådana spelare? Det är att de, jag skulle vilja säga att de är lite lynniga. Du liksom vet aldrig riktigt. Jag tror man kan se ibland på de här spelarna, när de kommer på träningen på morgonen, så ser du lite på ansiktsuttrycket om de är på bra humör eller inte bra humör. Och då vet du liksom, märker du att spelarna och du, det ser inte bra ut här på morgonen, det kommer bli en tuff träning att genomföra det här. Men det kanske är därför de är så att säga så framgångsrika, att du vet aldrig riktigt. De går från det mest charmerande till att du undrar nästa gång liksom, ska de sänka var och varannan person på den här träningen. Det svåra liksom att hantera. Jag tror så här, att när du har den här typen av högprofilerade spelare så måste du kompromissa. Och det innebär liksom att du måste involvera den högprofilerade spelaren i typ träningsupplägg, lite hur du reser, hur lägger vi upp mattiderna. De vill vara med och titta på det här. Sen tror jag bara att man måste försöka vara så smart så att man inte visar den övriga spelartruppen att man sitter ner med den här personen var och varannan dag i planering. Det kan du göra en bra bit före träning eller efter träning, eller träffa personen i fråga eller telefonkontakt. Men jag tror det är ett måste idag. Trots att de här spelarna är de som syns konstant vad det gäller media dygnet runt, så krävs det ändå att du har med dem och kompromissar och tittar och talar om för dem så här kommer det att se ut. Jag var ju på ett träningspass där Henri var rätt ny och han råkade lite i bråk med Göran Aral, din assistent. Ja, du vet, det är liksom en omöjlig fight att vinna. Det är alltså ett vanligt 2-målsspel. Och det är ju så här, med den här typen av spelare så måste de utmanas varje dag. De måste utmanas, annars blir inte träningen bra. Det måste finnas ett tävlingsmoment i varje träning. Och då räcker det liksom att du spelar om, säg, $10 per spelare. Men du sätter upp ett 2-målsspel, ett 7-mot-7. Oavsett vad det kan vara, du spelar om $10 per spelare. Trots att det här är multimiljonärer, så den triggern att spela om $10 gör att de far upp i taket. Och naturligtvis blev det en offside-diskussion här. Och Henri gör målet och Aral blåser offside. Och det tar ju hus i helvete, som du såg. Och de står ju och vrålar och skriker mot varann, och ja, de konfronteras väl liksom nästan ordentligt mot varann. Och det är klart, där gillar jag att Göran inte gav sig. Han vidhöll, och jag sa någon gång, vi får snart börja videofilma våra träningar, våra spel,
övningar. Det är lika bra att vi har någon som filmar det så vi kan ta fram och visa offside eller inte offside. Alltså. Det är på den nivån alltså. Ja. Kan du vara fascinerad över att så stora stjärnor också kan vara tvivla lite på sig själva? Eller att det är så viktigt för dem att visa att de är med och att de syns i tidningar och liknande? Ja, det är svårt det där. Alltså, de har ju vunnit allt. De har varit med om allt. Men det är inte så liksom att det sen liksom tystnar och man är lite nöjd och belåten. Utan det här verkar fortsätta hela karriären liksom att konstant vara i fokus. Om det är medvetet att de bara har det i kroppen, att de måste synas. Jag vet banne men inte. Jag tror det varierar lite mellan de här gossarna alltså. Men det är ingen tvekan om att de kräver oerhört mycket. Men du hade tät kontakt med Henri? Ja, mycket, mycket, mycket tät kontakt. Varje helg, så mycket kan jag säga, så hade vi kontakt. Och då ringde han då? Han ringde, ja, och ville ofta diskutera fotboll. Så vi satt ner väldigt ofta på söndagarna i New York och pratade fotboll och lite annat runt livet. Var det fotboll? Var det laget då? Eller var det, Ja, blandat faktiskt. Men också idéer. Alltså det är en jäkla klipsk man det här och tänker fotboll. Detaljer. Små, små detaljer liksom bara hur en mittback ska sköta sina uppspel utifrån Henris ögonkontakt med mittbacken, och Marcus Holgersson fick uppleva lite det här liksom att vid flera tillfällen så behöll Henri Holgersson, det var bara de två på full plan, och Holgersson fick ta en boll, göra en liten sidleds touch på den, och sen skulle han liksom ha ögonkontakten med Henri. Vill Henri ha bollen i fötterna eller vill han ha in den i djupet bakom en backlinje? Och sen stod de och dundrade där lite långt och kort, va? Och det, du vet, det sätter press på en spelare som Holgersson liksom, att vara precis, noggrann. Det får inte vara allt för många felpassningar där eller precision på dem. Innan Fotbollskanalen Europa blev just Fotbollskanalen Europa, hette den bara Fotbollskanalen. Och gick mellan 2006 och 2008, var mer ett diskussionsprogram. Det var lite provokativt uppstyrt av Per Nunstedt som då var fotbollschef på TV4. Bland annat hade man i vignetten Robbie Fowler som sniffade en mållinje och liknande. Till ett av programmen så hade man letat upp bilderna på när Hasse Backe som nybliven tränare i Molde stormar in på planen och ställer sig på straffpunkten för att förhindra att motståndarna ska få en straff. Ja, jag har letat som en galning efter de bilderna. Jag hittar inte dem fastän vi har haft dem i vårt arkiv. Och jag hittar inte dem på nätet heller. Om någon hittar dem, skicka dem till mig. olof.lund@tv4.se, för det är en fascinerande historia kring hur Hasse Backe stormade in på plan och fick föras av med polis och vakter. Det måste vara oerhört svårt att vara tränare i MLS där det är sådana enorma löneskillnader, där ju superstjärnan då tjänar 5 miljoner dollar och så ner till 40 000 dollar. Det kan ju knappast finnas några fotbollsligor där det är sådana stora skillnader. Nej, det måste vara den enda med lönetaket som är så. Men jag upplevde aldrig något problem att spela. Jag tror egentligen den amerikanska spelaren, när storstjärnan kommer, om det är Beckham eller om det är Henri, det här ser de bara upp till. Pengarna, vad jag förstod under de här 3 åren, bekymrade inte dem någonting. Utan de bara såg upp liksom, och i alla uttalanden du såg av de här yngre spelarna var: jag kan lära av honom, jag kan lära, jag kan bli bättre. Jag bevakar varenda moment han gör i träningen, uttalade sig den yngre amerikanska spelaren. Så de såg det egentligen bara som förebilder och lära sig. Det skrivs ju mycket om fotboll och det bevakas. Du har ju varit med om denna resan att från när du började spela själv på 70-talet och tränare på 80-talet. Hur ser du på medieexplosionen? Ja, jag har inte hängt med. Jag klarar inte att hänga med på allt vad det gäller plattformar, vad det gäller bevakningen. Jag klarar helt enkelt inte av att hänga med. Jag har min iPad i för sig som jag inte klarar av speciellt bra. Men jag menar, fotbollen behöver ju media. Jag fick ju med mig det här i USA. Liksom, så tänkte jag ju bara på hur de
liksom, vad ska vi säga, vill att spelare är på Twitter, är på sociala medier, uppmuntrades konstant liksom för att sälja produkten. Men sen vet jag ju också när de europeiska spelarna kom, matchen var avblåst och jag tror 6-7 minuter efter matchen är slut så är pressen inne i omklädningsrummet. Och det liksom chockade ju storspelarna från Europa. Är det här möjligt liksom på det här viset? Men de fick ju egentligen bara rätta in sig i ledet. Så här ser det ut, så här marknadsför vi fotbollen i USA. Vi måste synas, vi uppmuntrar till det här. TV var inne i omklädningsrum, alla journalister kom in. Och då stod det väl kanske 30 stycken runt Henri exempelvis varje match. Men han gjorde det jäkligt bra. Liksom var fullt medveten efter ett tag att bra, jag måste sälja in det så här. Plus att klubbarna i USA varje vecka måste ju spelarna på aktiviteter. Om det är någon ungdomsfotbollsskola, om det är på något sjukhus. Ungefär som det är de stora sporterna i USA så är de uppbundna i stort sett varje vecka. Men då utgår från när du säger att du inte hanterar, då googlar du inte dig själv? Nej. Det tror jag, det måste vara jättelänge sedan på någon dator jag gjorde det. Ja, och du letar inte olika grejer på YouTube eller sånt? Nej, du, nej. Det är skönt, kanske. Ja, det kanske är det. Jag tror jag aldrig, jag har någon gång varit inne på YouTube. Det ska vara att någon har skickat någon länk, men då har det varit om något annat i så fall. Men jag har aldrig gjort det. Jag tror, vid någon gång har jag kanske googlat mig själv, men jag gör inte det. Man vill gärna hitta då när du stormar in på planen i Molde och protesterar mot en straff som tränare. Då var jag rebell. Då var jag rebellen. Det är länge sedan där. Det måste ha varit 84. Nej. Är det så länge sedan? Ja, det är nog. 85. Jag tränade Djurgården 82, 83, 84. 85 är det. Också en sån här hemsk händelse. Jag trodde det var preskriberat, men jag vet... På TV4, Wenström chockade mig en gång och bara spelade upp det. Då fick jag ett av mina svettanfall i rutan. Alltså. Oförberedd på det här. Då rann det ordentligt. Alltså. Men det var ju med Åge som kapten. Då och själv. Så mötte Kongsvinger borta. Några minuter kvar. Norge, för att göra en kort historia. Norge hade infört en ny form av bedömning av offside. Du kunde ställa en forward 10 meter offside. Bara han inte påverkar spelet. Men det här börjar man utnyttja. Så att man ställde en spelare då kanske 10-20 meter offside. Och så slog man en diagonalboll, en kross. Och så hade han den här centern 20 meters försprång vid inlägget. Men vid det här tillfället, bara för att göra det kort, så vinkar linjemannen offside. Då man ser inte, låter det gå. De slår ett inlägg som går till vår målvakt. Så enkelt, ingen spelare var inne i straffområdet. Han tar bollen, skickar bollen till vår mittback som ska slå offsiden. Han tar bollen med händerna, lägger ner den för att slå frisparken. Då blåser han straff. Hans. Helt plötsligt på vår mittback och då stormade jag in. Och då ställde jag mig på straffpunkten och bara sa, det är ingen offside. Det är slut. Och domaren kommer och vi går ut till linjedomaren och jag säger, du kan väl bekräfta att du vinkar offside? Och linjedomaren säger, ja, jag vinkar. Nej, säger domaren. Och jag går in och ställer mig igen på straffpunkten. Då börjar det komma in vakter och skulle slita loss mig från straffpunkten. Åge i spetsen med spelarna ställde sig i ring runt mig för att skydda mig. Och till slut så släpade de väl ut mig. Och då säger Kongsvingertränaren liksom till mig, till sin lirare, slå straffen utanför, det här är pinsamt. Då rusar en annan lirare fram och sätter den i mål. Så vi torskar den här matchen. Vi hade faktiskt chans på tredje plats då, som var vi nykomlingar. Ja, nykomlingar i ligan alltså med Molde. Ja, det var hemskt. Vad fick du för straff? Ingenting. Jag kommer ihåg att Olle Nordins fru ringer upp mig. Hans, vad är det som händer? Jag ser på TV, det är slagsmål. Vad är det som har hänt? Och jag fick inte en krona i böter. Jag hade alltså rätt vad det gäller det som hände. Men det hade aldrig hänt idag. Nej, har du gjort något liknande? Nej, det hade aldrig. Jag var långhårig på den tiden. Riktigt rebellisk när jag löpte in. Okay. Däremot sa, jag tror det var Harald Martin Brattback sa för, ja det är väl ett antal år sedan, att man använder den här sekvensen på Norsk Tipping. Du figurerar liksom 20 år senare i Norsk Tipping, att man ser tydligen att jag reser mig från bänken och sen är det så, vad hände sen? Liksom ska man titta på. Ja, det var fina bilder. Jag tackar för att du tog dig tid. Ja, tack själv. Ja. Trevligt. Ja, verkligen. Många är ni som har legat på för att Hasse Backe ska ut på Twitter, Instagram och andra sociala medier. Ja, ni förstår efter att ha lyssnat igenom den här podden att det kommer inte hända. Ni kan ge upp helt enkelt. Ni får nöja er med att se Hasse Backe i rutan. Det är gott nog.
Han är verkligen någon som tillför någonting och det är otroligt kul att följa honom när han jobbar. Bittert att han lämnade fyran, men så är livet. Det går vidare. Det får komma någon annan till fyran och så får han köra på femman. Jag kommer uppskatta att se honom oavsett. Podden rullar vidare. Till nästa vecka så har vi Hammarbys Nanne Bergstrand på besök och fördjupa oss lite i myten Hammarby. Fram till dess så är ni välkomna med alla möjliga typer av feedback, kritik, frågor, förslag. Ni når mig på Twitter Olof Lund eller Instagram Olof Lund eller mail olof.lund@tv4.se. Podden hittar ni som vanligt på Acast där den är blingad eller på iTunes eller på fotbollskanalen eller på YouTube. Det är bara att gå in och lyssna. Det finns en 20 olika avsnitt nu.